God afton på er mina vänner, och för er som inte har varit här tidigare, så jag som är Mike och alla andra. Ja, det är dags för en Mike fixar med husbilen video, tänkte jag säga, men Mike tipsar om husbilen så. Skitdålig titel i alla fall. Hur som helst, det är så här att idag så tänkte jag faktiskt vi skulle prata om någonting som är lite viktigt för oss. Och det här har med säkerhet att göra. Ja, lite allmänt säkerhet. Och jag vet, stanna kvar på slutet vet jag, för jag har 3 stycken tips som ni kan göra enkelt i era husbilar och husvagnar. Och som inte kostar någonting dessutom. Jag tänkte vi inleder med det här som vi läser i tidningarna lite titt som tätt om. Att det är husbilar och husvagnar som börjar brinna. Och det finns lite saker att tänka på angående det här. Punkt nummer 1 är ju naturligtvis att vi har en brandsläckare i våra fordon. Jag hoppas att ni har. Har ni inte det så finns det ingen ursäkt alls för att inte ha det. För det kostar typ 79 kronor på Jula eller någonting sånt här. Eller någon annanstans också. En annan viktig sak som är att tänka på att ha med sig i husbilen. Gärna ett par stycken. Vi har valt att ha en sån här. Och den här, ni ser sizen på den. Den är så här stor är den. Nu vet inte många av er hur stort mitt huvud är, men det är inte så jättestort är det inte, fast lite stort. Ja, hur som helst, det är en liten finurlig brandsläckare här. Fördelen med den här brandsläckaren är att den blåser ut kaliumbaserad rök, gör den, som den släcker elden med. Och det finns även en dubbelraket med den här, kan jag säga det. För vi har ju sån här i vår husbil, och oavsett om du har sån här, eller en pulversläckare, skumsläckare, har du en kolsyresläckare så grattis dig. Men jag tror inte det är så många som har kolsyresläckare i sina fordon. Den har ett dubbelsyfte. Dels är den för att släcka om det skulle börja brinna. Det finns en fördel med den också att den lämnar inga spår efter sig. Så man kan blåsa av den. Jag skulle kunna blåsa av den här inne i husbilen nu, men jag gör inte det. Det är dumt för jag har bara den här med mig. Och din fru kanske blir lite arg då? Ja, hon kanske blir lite arg också. Och sen är det också det att vi brukar ha den bak vid sängen när vi sover. Man kan också ha den som i självförsvar kan man ha. Får man inbrott i husbilen till exempel så kan man göra så att man här bak i, vet inte om ni ser den här lilla svarta ringen som är här. Man drar ut den och sen så trycker man på den där knappen. Då har man den inte mot ansikt som jag har utan man riktar den åt det här hållet istället. Och så blåser man av den i facet på inbrottstjuven. Jag tror att de flesta tjuvarna avbryter sina inbrottsförsök om någon tömmer en brandsläckare i facet på dem. Och hjälper inte det så kan man ju slå an med den också. Det är så att den medföljer också ett litet galant fäste som ni ser här uppe. Där vi har skruvat fast den vid våran entrédörr. Och nu har vi också en brandsläckare bak vid sängen också. Men en pulversläckare är det. Så det kan vara bra att ha lite olika. Pulversläckare har ju nackdelen att de stökar ner väldigt, väldigt mycket. Skulle man vara ute på semestern till exempel och är tvungen att dra av en brandsläckare in i bilen. Ja, jag kan säga att ni kommer hålla på att städa den fram till jul. Om det inte är jul ni är ute då förstått, för då kommer det vara fram till midsommar. Skumsläckare är ju likadant med den och stökar ju också ner dem fruktansvärt mycket. Dock så är de ju fruktansvärt effektiva naturligtvis. Den här kan man ju då också, om det då skulle börja brinna in i husbilen eller husvagn. Det viktigaste är självklart att ni sätter er själva i säkerhet först. Men tycker man då att man vill göra på ett försök, rycker ur ringen, trycker ner knappen, kastar in den i husbilen och stänger dörren. Så kommer den ta död på en del eld i alla fall. Det mesta elden, om det inte är jätteeld naturligtvis. Det är också så här, i dagens samhälle när vi har mer och mer plast i våra fordon och även hemma så räknar man att på ungefär 2 minuter har man på sig att ta sig ut. Dels kommer det börja brinna väldigt mycket och sen så kommer det bli väldigt mycket rök. Och det är röken som är den jättefarliga saken i dagens samhälle när det börjar brinna. Så det kan vara värt att tänka på att det går snabbt gör det. Och se till att komma ut ur bilarna istället och skita resten. Bilar finns det folk som gör nya hela dagarna. En annan viktig sak när vi kommer in på det här med vad som orsakar bränder. Gasol är ju ganska en vanligt förekommande anledning ibland att det börjar brinna. Och då beror det helt enkelt på att man har slarvat. Gör man en ordentlig provtryckning hos en husbil eller husvagnsverkstad så är man rätt så säker faktiskt vill jag påstå. Nu vet jag att bilprovningen gör ju också provtryckningar, eller ja, man säger att det är provtryckningar fast det är ett läckagetest. Den kan ni göra själva hemma däremot. Men det är så här, en provtryckning innefattar att man provtrycker systemet med 150 millibar i 15 minuter. Och bilprovningen använder ju 30 millibar i 5 minuter. Så det är en väsentlig skillnad. Och när man då har varit hos en husbils- eller husvagnsverkstad och fått sitt fordon provtryckt så får man ett litet intyg.
Och så får man även ett litet klistermärke. Får man. Och det intyget gäller jag med sig. För en del campingar har ju det som krav till exempel. Att man ska ha provtryckt sitt fordon för att man ska få komma in där. När vi ändå är inne på gasol så är det också viktigt att man har en gasolvarnare i fordonet. Och den här ska ju monteras helst mitt emellan alla förbrukare ska den göra. Den ska monteras också max 20 cm över golvet eftersom gasolen är en tung gas och sjunker neråt då. Och man kan kontrollera den här med jämna mellanrum kan man faktiskt göra om man är lite osäker på. Satt den i fordonen när ni köpte den och kanske lite osäkra på funktionen. Ta en vanlig tändare. Och sen så blåser ni ut elden på den, lågan alltså. Och sen så för ni fram den till gasolvarnaren. Och börjar den då tjuta och föra lite allmänt oväsen, ja det funkar den, fine. Men som sagt, va, gör lite tester, lite regelbundet på dem så vet ni att det fungerar. Så, en annan också viktig del också att tänka på i sitt fordon, eller som vi tänker på i alla fall, det är att ha ett ordentligt larm i husbilen. Och vi har valt ett larm från Defa. Som vi använder oss av i den här husbilen. Vi har provat ProSafe tidigare och vi har även provat ett annat larm som jag inte kommer på vad det heter nu. Det larmet finns på kameran för övrigt, men det var vi inte riktigt överens om. ProSafe-larmet funkade bra, gjorde det absolut så att säga. Det har en mängd andra funktioner med sig som man kanske inte egentligen behöver användning för, men kan vara nog så nyttiga det också. Dock så är det så här att många tycker då att ett larm hjälper ju ingenting. Jo, jag vill nog påstå att det gör det. Dels är det som sagt, rycker upp dörren så kommer det börja tjuta. Står det till exempel två bilar på en parkeringsplats och den ena har en sån här liten blinkande lampa, blå eller röd eller vit eller vad det nu är för färg på den, som står och blinkar. Så tror jag inte att de väljer den bilen i första hand. Men i huvudsak så det vi har larmet för på husbilen, det är för att vi ska känna oss trygga när vi ligger inne och sover i husbilen. Att rycker någon upp en dörr eller föra dörren, så kommer det börja tuta och blinka om bilen kommer att göra. Och nu har vi i och för sig två pipiga hundar också som förmodligen också kommer börja pipa och väsnas en del. Så det kommer bli ett jäkla massa väsnande rent ut sagt. En annan sak också som vi har i den här bilen, det är att vi har såna här, titta på de här uppe, Apple AirTags. Vi har faktiskt två stycken sådana planterade i bilen har vi. Och det kan ju vara bra om någon skulle stjäla bilen. Då kan vi ju enkelt på våra mobiltelefoner spåra vart bilen är någonstans. Finns bättre utrustning för det också, men jag tyckte de här AirTagsen var lite enkla faktiskt och ja, kostar inga större pengar och busenkla att slänga in någonstans och gömma. Väldigt lätt gömda för mig som här pyttesmå är de. Jag hade ingen i närheten nu, men ja, jag har sådana på mina nycklar och lite allt möjligt för att ja, jag glömmer bort sakerna vad de är. Och en del tycker, eller har läst och sett och hört en del som tycker att ja, men, vi har ett narkoslarm i våran husbil också. Och narkoslarm, mina vänner, det vill jag nog påstå är den största myten sedan Loch Ness och djuret faktiskt. Det enda som det gör det är att det invaggar i en falsk säkerhet, rent ut sagt. För det är så här att det är nästintill stört omöjligt att söva någon med narkosgas in i ett fritidsfordon. Än mindre om de inte har någon aning om vart du ligger någonstans. För det är ju så här, när man söver folk så doseras det här väldigt, väldigt noggrant, gör det. Det baseras på ålder, på din kondition och på din längd och vikt och lite sånt där gör det. Och lite allmän status på dig. Och det här baseras väldigt, väldigt noga gör det. Jag tror att det är på milligram tror man använder. Det doseras väldigt, väldigt noga och sköts ju under väldigt noggranna omständigheter. Skulle någon lyckas söva in i ditt fritidsfordon, som vi bara leker med tanken att det skulle kunna hända, då behövs det en tankbil i storleksmängd för att de ska ha tillräckligt med gas för att de ska fylla upp en bil och du skulle somna om det. Men fördelen om du skulle råka ut för den grejen, det är att du behöver ju inte fundera mer på det här nu. För det är ju så här att du kommer inte vakna upp någon mer. Så att vad de har stulit för grejer av dig, det är skitsamma egentligen. Ytterligare en sak att tänka på. Fan, så mycket tråkiga ämnen det varit det här. Men det är nog så viktigt att ha koll på dem i alla fall. Eller att man har lyft dem lite grann till ytan, tycker jag. I våran bil så har vi två stycken första förbandskuddar. Jag har en här på min sida och Eva har en på sin sida. Och det är lite vettigt att ha två stycken. Man vet aldrig vad man råkar ut för. Om inte annars kan det vara så här att som en annan som är ute och leker med kniven och täljer eller något sånt där så skär man sig. Och då finns det plåster i de här också att göra det. Eller så skär man sig riktigt djupt och kanske behöver ett bandage eller... Ja, tips att ha två stycken förbandskuddar i alla fall. Åtminstone en tycker jag att man ska ha. Sen är det här också om man kommer till en olycka. Så gäller det att ha en sån här liten reflexväst. En sån här vet ni. Och i vissa länder i Europa så är det faktiskt krav på att man ska ha en reflexväst. Och i vissa länder så är det krav på att alla som åker med i bilen ska ha en reflexväst. Och
Jag är lite osäker på om det gäller hon som piper nere på golvet nu, men jag tror inte hon behöver vara flexfest. Och kolla upp det innan ni ger er iväg på semester också, för det kan vara nog så viktigt att hålla koll på det faktiskt, för att en del länder så kan det vara riktigt jäkla drygt att inte ha med sig reflexfesten, för det kan bli kosta en väldig massa av semesterkassan naturligtvis. Dessutom så är det så här, får man ett stopp på till exempel en motorväg och så vidare, ställ bilen vid sidan av vägen och gå ifrån bilen. Inte gör så många som man ser som sitter kvar i sina bilar och väntar liksom, för det kan komma en lastbil som ligger på vägrenen och kör rätt in i. Så hoppa ur bilen och gå och sätter dig i skogsgläntan och vänta på bärgningsgården eller någonting liknande. Och så där med punkteringar kommer in på då att ofta så är det så tyvärr att man får ju punktering på vänsterhjulet. Jag har sett till att jag har med en assistansförsäkring i min vanliga försäkring. Finns så teckna separata sådana assistansförsäkringar också. Men just för det här när man får en punktering, att jag kommer inte gå ut och ställa på motorvägen och byta ett reservhjul på min husbil. Det kommer jag inte göra, utan då kommer jag parkera bilen, gå och sätta mig i slänten och så väntar jag en bärgare som kommer att hjälpa mig med det här istället. Eller boxerar husbilen till en verkstad som kan göra det istället. Så att ja, ni har gissat rätt. Jag har inget reservhjul ens en gång med mig, har jag inte. En del vill ha det och en del vill inte ha det. Upp till er. Så att nu kör vi vidare. Härligt att ni har stannat kvar hela videon, fast det var inte så jättekult innehåll i den i alla fall. Men nu är det dags för de bonustipsen jag hade, hörni. För oss som har en helintegrerad husbil så är det ju såna här berömda skjutfönster så här som man kan. Ska man kunna göra om inte någon har fixat träna och avslöjat knepet. Men ja, ni ser det. Man öppnar och så kan man vifta och heja på grannarna så här. Eller ta emot en öl kanske kan man göra. Ja, tack kompis. Tack schysst. För luftölen. Hur som helst. Ni ser ju det här låset här, hörni. Det där ser ju inte så vidare säkert ut. Så där vi har en vanlig sån här liten träpinne. Och den lägger man helt enkelt, man kilar ner den. Emellan den rutan och den karmen. Vilket gör då att kommer man här nu och ska skjuta upp den. Nej, det går inte. Det blir lite mer bekymmer blir det. För en sån här ruta, det krävs nog bara lite silvertejp på utsidan och så drar man upp den så att säga. Så släpper nog den här lilla spärren här tror jag. Så en sån här liten träpinne eller aluminium eller vad ni nu vill ha för någonting. Tips! Nu går vi vidare till nästa tips hörni. Sådär ja, då tar vi och river av två andra tips som jag har faktiskt som är enkla. Återigen, de här kostar inga pengar egentligen. När man då står och frikampar så har ju, jag tror så gott som alla husbilar har en utebelysning. Jag vet, lämna den på natten när ni går in och lägger och sover. För dels är det så att det blir väldigt upplyst här och det är oftast den här dörren man går in i. Och inga tjuvar vill ju synas, så att bra tips, det skrämmer bort väldigt många gör det i alla fall. Tror jag vet inte, jag har inte någon, för jag är ingen tjuv, men man försöker tänka som en tjuv emellanåt och tänka att vad kan jag göra för att göra det lite mer besvärligt för tjuven. En annan smart sak som man kan göra. På våran bil så har vi ett sånt här elektriskt fotstöd som åker ut och in. En del bilar har det inte, utan man har en trappa kan man ha. Det är att, som vi gör på natten, då fäller vi in fotsteget, gör vi. Det gör ju att det blir ett ganska högt insteg i bilen blir det. Vilket gör att bilen kommer gunga till när någon försöker klättra in i den eller hoppa in i den. Har ni en trappa, ställ in trappen eller ställ in den bak i garaget på kvällen när ni går och lägger det. Det är i kombination med att den här lampan lyser. Och då även säkrat med den här lilla pinnen här inne. Så har ni kommit en bra bit på vägen i alla fall tycker jag. Så att det här var väl de tips jag hade att dela med mig av angående lite sådana här grundläggande säkerhetsgrejer i. Nej, vi går in för det var inte mysigt ute var det inte. Det här var mina tankar om det här med säkerhet i husbilen eller husvagnen också för den sakens skull. Det är ingen större skillnad egentligen, men det är nämligen jättetråkigt och det kan vara ganska jobbigt mentalt att faktiskt få inbrott i sin husbil eller husvagn. Vi har tyvärr råkat ut för det, men det är en helt annan historia. Och vi vart inte gasade eller sövda eller någonting sånt. Vi var bara trötta, vi var uppspelta. Första natten i Tyskland var det här. När vi hade kommit ner på vår första utlandssemester med vår husvagn. Och vi sov gött och vaknade upp på morgonen tillsammans med en tysk polis som stod inne i husbilen och sa guten Tag, this is the Polizei. Så att det blir en del bekymmer, sönderbrutna lås och ja, lite tankar som dyker upp efteråt och så vidare. Kan man nu undvika det med hjälp av till exempel de här enkla tipserna och en del lite dyrare tips, så tänk gärna på det. Och jag vet att det finns många som har åkt flera decennier ner på kontinenten eller i Sverige också utan att fått inbrott.
Vi åkte första året, första gången, så fick vi inbrott. Se till att det inte blir ni nästa gång, hörrni, för att det är tråkigt. Det är ingen angenäm upplevelse alls här inte. Hörrni, det var allt för den här gången. Tusen tack för att ni tittade och glöm inte bort att göra allt det här YouTube-grejerna man ska göra. Tyckte ni att videon var dålig så 2 tummar ner i traditionell anda, hörrni. Om ett annat så ses vi på ett annat ställe vid en annan tid. Ciao! Ja, just det, hörrni. Bonus på bonustipset, hörrni. En annan smart sak som är lite galant som man kan göra faktiskt med sin ytterdörr för att förhindra att tjuvarna kommer in. De flesta dörrarna husbilar har ju sådana handtag som är lite välvda inåt. Jag illustrerar bara med det lilla korta skohornet, men det är att man kan göra en pinne så här som faktiskt låser dörren, vilket gör då att man får lite problem. Och nu ska vi se här om det här kommer gå vägen. Kan min assistent hjälpa till att hålla kameran sådär? Sådär, att man... Ja, ni förstår vitsen, att det blir ganska svårt att komma in i bilen här utan att slita sönder dörren. Så det kan vara ett litet tips att utnyttja det här handtaget. Dels är det enkelt, man bara drar bort pinnen när man behöver komma ut lite snabbt och galant. Och sen, ja, man gör inga märken och ingenting istället för att ha någon hake eller något sånt där man skruvar fast i dörren. Åter tillbaka det här med hakarna. Finns risk att de ställer till det för när ni behöver komma ut snabbt ur bilen. Nåväl, det var bonustipset på bonustipset där.